Och det brukar ofta vara så. Det är klart att Sverige har ju den här idén om att de är vaggan av många saker, demokratin och mänskliga rättigheter och tolerans och allt vad det heter. Det antirasistiska landet, och det har man ju paketerat och exporterat till hela världen. Men så ser ju inte verkligheten ut givetvis i Sverige för oss som inte är en del av den vita majoriteten.